Vad är en funktionsnedsättning och vad är ett funktionshinder? Det är två frågor som vi pratar om ganska ofta på Myndigheten för delaktighet. Ett funktionshinder är någonting som gör att det är svårt att delta i samhället. Det kan handla om att det är svårt att ta till sig information för att informationen är svår att hitta, är svår att förstå eller skriven på ett otillgängligt sätt. Det kan handla om svårigheter att få stöd i skolan eller få en anpassad arbetsplats. Så det är miljön eller omgivningen som hindrar en person. Det är inte personens funktionsnedsättning i sig som är ett problem. Idag är det många personer i Sverige som lever med en funktionsnedsättning, både barn och vuxna. En funktionsnedsättning är någonting som du kan födas med men också någonting som du kan få under livets gång. Till exempel som följd av en sjukdom, en olycka eller någonting annat som händer väldigt oförutsett. En funktionsnedsättning syns inte alltid heller. Jag kan till exempel idag sitta här och ha en funktionsnedsättning utan att du vet om det. Vi ser också att för personer som lever med funktionsnedsättningar idag i Sverige så finns det också ganska många olika problematiska aspekter i samhället som gör att det blir svårt att delta. Vi ser alltså att det finns ett behov för samhället att anpassa sig efter människorna istället för att människorna måste anpassa sig efter samhället. Det ligger därför ett stort ansvar på alla oss som finns och verkar i samhället för att utforma det så att alla kan delta.